Färdiga. Löparna 4 gånger 100 meter, flickor 15. Här är det snabba tjejer och det är Gävle som har lite grepp här. Vi vet att Tumba var försökssnabbast och båda de inte ens med här efter. Här också ser ni Vilko Tumba går riktigt bra borta. Lovisa Östervall som går som en raket på den andra sträckan. Lovisa Östervall som lämnar ut Johanna Dyremark för Tumba och har en klar ledning. Gävle ser ut att ligga 2 just nu. Mölndal ligger bra till också. Och sen kommer väl gängerna där bakom också rätt starkt. Men det ser väl ut att kunna bli Tumba helt klart. För de har ju en 10-20 meters ledning. Sen är det IFK Växjö som har tagit sig upp på andra plats och kämpar tillsammans med de andra här. Det blir helt klart Tumba i IFK Växjö och sen blev det Gävle på tredje plats precis före Mölndal.